Hey, välkommen tillbaka. Det här är Annika och Graham igen. Vi ska gå igenom stora tal. Vad betyder det? Egentligen, det här avsnittet handlar om 10 potens. Det betyder att vi ska tänka på 10 hela tiden. Så om jag har 80, det betyder att jag har 80 multiplicerat med 10. Om jag har 500, så har jag 5 multiplicerat med 100. Om jag har 9000, då har jag 9 multiplicerat med 1000. Och sen blir det mer och mer och mer naturligtvis till kanske en miljard. När vi pratar om 10 här, 8 multiplicerat med 10, egentligen det finns osynlig ettan där, 7 till 1. Och 5 multiplicerat med 100 är ju 10 multiplicerat med 10. Alltså 10 upphöjt med 5. 5 multiplicerat med 10 upphöjt till 2. Och 1000 är ju 5 med 9. 9 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. Så är det 9 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Så om jag har 14 000, nej, 40 000, jag skulle tänka. Så har jag 4 multiplicerat med 10 000. Här är 4 multiplicerat med 10 upphöjt till 4. Den här bestämmer hur många nollor har vi och vad blir det i exponenten. Om du har en nolla, exponenten är 1. Har du två nollor, två är exponenten. Här är 3 nollor, 3 och så vidare. Okej. Det är den som handlar om den här stora tal. Nästa gång vi går igenom om grundpotensform. Det är därför att egentligen den här som jag har gått igenom nu är ju grundpotensform. Men jag ska utveckla mer om grundpotensform i nästa genomgång. Och nu, om du känner dig redo, så går du till sidan 71. Så. Sen gör du 4006 till 4011 uppgifterna då. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.